4-2 hemma mot Brynäs. Dennis Everberg, 2-målsskytt och en assist. Hur känns det efter den här matchen? Det är skönt att vi är tillbaka på vinna igen. Och, det har vi haft en liten tid där vi funderat lite för mycket kanske. Och förhoppningsvis kan vi komma tillbaka till gamla vanor igen. Din egen insats, 2 mål och en assist som sagt. Ja, rätt plats på rätt tillfälle. Så att, nej, det var skönt. Är det så du beskriver dina mål också? Ja, så första Bengan skjuter ribban och kan bara raka in den. Och andra målet är Bengan igen som gör ett testjobb. Så att, det var väl inte så mycket att säga om det. Vad bygger du nu vidare på från den här matchen? Då tycker du, är det bra över 60 minuter eller är det bitar som måste bli bättre framöver? Alltså, jag tror det är mer det mentala, liksom, att man känner att vi vinner ändå men ett så trygg seger liksom, resultatmässigt känner jag väl. Och det är väl det mesta, liksom, att vi, alltså, självförtroende är en färskvara och sånt får sig en liten törn när man förlorar. Så att det är väl det som är det viktiga.